Ingen levende ved det endnu, men porten til riget begyndt at åbne sig på ny. Relationen mellan danskar och svenskar kan vara lite lätt ansträngd. När det stora uppväskariet kommer så är det inte att ställa upp. Jag är klar. Det är oss. Hvis riget ska reddes, så må man bara ta de skrämmor det ger. Oha. Oha är inte nog. Det är för dansk babbel. Sens. Vi må finna lillebror. Han kender jeg ikke. Er I alle svenske? Vis mig hjerte. Mon riget blir som før.